Ja, nu blir det lite sen på en review-video på den nya, på en nyaste Golden Era. Då ska jag göra review. Ja, det är en burk från min samling och det ser ut så här då. Faktiskt riktigt snygg burk ska jag säga. Jag gillar namnet och sen fanns det ju något som hette Jubileum också. Det var en hel guldburk med lite vit Nocco-streck då. Det här var sitt om de hade en hel guldburk. Med lite silvriga Nocco-streck och det. Och i år senare i år, när vi slutar på året av 2024, så fyller Nocco 10 år. Varför släpper inte den här då? Den heter Golden Era och 180 miljoner, den är sockerfri och den är kolsyrad. Om ni undrar varför jag ser uttråkad så är jag lite nedstämd, lite, ja, lite orolig och ja, allmänt bara uttråkad. Det är inte på grund av, vissa tror att det är fint, men det är inte så. Det är på grund av min hälsoångest det är. Så att ja, men så här ser den ut. Otroligt snygg ut. Ligger trea på design då. Det här är den snyggaste, sen tycker jag att Mellanfärs är näst snyggast. Oj, vad händer med rösterna? Först Kastis är snyggast, sen tycker jag att Mellanfärs då. Och sen så tycker jag väldigt snyggt guld. Varför det är blått, och jag gillar blått och guld. Det hade varit snyggare om de skrev No Cruise Company Uwe. Och minskade texten, för de har börjat göra så att de skriver inte No Cruise Company. Fast de heter ju så. Ja, det står här nere, men det syns inte i datorn. Varför är det med datorn? Det är för att utrymmet i mobilen räcker inte lika mycket. Men vad tycker jag om smaken på det här? Nej, inte en av de bästa i alla fall. Det är verkligen inte topp 10 i alla fall. För mig då, men vi alla tycker det är olika. Kiwi och jordgubb, eller gyllene kiwi och jordgubb. Den var lite sträv. Det var som en bättre Remnade då till exempel. Jag tycker den är god. Men inte jättegod, den är lite sisådär. Alltså lite sådär tycker jag den är. Den är lite upp och ner tycker jag den här. Det är lite konstig eftersmak, lite sträv. Det går att dricka. Det är verkligen äckligt eller gott. Det är liksom såhär, man rycker på axlarna, man vet inte vad man ska säga. När burken var så snygg så tänkte man att den kommer vara jättegod. Och så är den inte jättegod. Så jag har varit lite besviken att den inte var godare än vad den är. Det var någon annan YouTuber som sa det också. När man tänker att en burk är så snygg, tänker man att det kommer vara jättegott. Och så är inte det den bästa. Nej, inte den bästa av det är en snygg burk. När burken är helt jättesnygg, då tänker man att det ska vara en av de bästa smakerna av det. Och så är det inte det, och så blir man fett besviken med det. Kommentera vad du tycker. Du som tittar på videon. Jag sätter 3,8 av 5. Ser helt okej. Nocco Cola bättre än den här? Bättre. Jag skulle säga Nocco Cola. Eller nej, jag tycker den är lite bättre än Nocco Cola i alla fall. De har ändrat Nocco Colas burk också nu. Ja, det kanske ni såg när jag testade Nocco då. Ja, men då får jag tacka för er som tittar på den här Nocco Review utan att jag testade det. Så säger jag gilla, kommentera och prenumerera. Sätt på ringklockan, dela så ni alla säger tack för den här review-videon. Och det är som ser fett ut så säger grattis för er. 10, 20, 30, 40, redan 40 avsnitt. 40 avsnitt, det är helt otroligt. Ja, och så jag ska göra en review på den nyaste som kommer snart, den nya versionen. Ja. Då tackar jag för mig och ses vi. Hejdå.